Hemma hos Maria finns det väldigt tydliga regler för hur gäster ska tas emot. Nu säger jag stopp. Och jag säger inte stopp för att vara taskig, utan nu är ni 3 meter innanför dörren. När ni kommer hem till Maria Montazami kommer ni inte längre förrän jag säger, skulle du vilja ha en drink? Ja, antar att du är över 21 år. Jag tycker det är så härligt för en gäst att kunna känna sig välkommen. Här har vi då installerat en liten, som ni ser, rullbar kart. Nu, tro nu inte att det allt bara som gäller är vin och champagne och rosé och allt det här goda i livets frukter. Nej, vi dricker massor med vatten. Lyx i små format kan oftast kännas som en stor grej. Så 7-8 dryckestationer finns i vårt hus. Ja, då är vi faktiskt framme vid familjen Montazamis stora vattenhål. Vi dricker kanske ungefär en sån här per dag, så den fylls på konstant. Så sätter man så här. Ja, det är ju så roligt. Och sen är det bara att dricka. Det här är en personlig hälsning till er alla. Ni som köper såna här sportflaskor med såna här trut på, eller dricker ut sugrör, drick inte ur dem, för det blir att man liksom blir så där. Så, och då får man massor med rynkor på toppen. Så här har vi en riktig kaffekokare som mal färska bönor. Här ser ni att det är verkligen överblivet godis som har samlat. Jag vet att sånt här kan vara väldigt gott. Du vet, ta en sån här till kaffet, vilket kan vara ganska kul ändå. Ibland tycker jag det är så synd, man liksom säger, åh, Olle eller Britt Ola. Nej, Britt Ola, det namnet finns inte, det kan jag lova. Där kom jag på, och det var verkligen kul. Men om det kommer någon som heter Sten-Åke och jag säger, Sten-Åke, vill du ha en kopp kaffe? Ja, det vill jag. Men du har ingen aning om kanelsocker eller att det finns en liten marsipangrej med lite alkohol i. Då vill jag berätta allt det för honom. Det liksom finns mer i livet än att bara gå och ta en kaffe på någon bensinstation. Det finns så mycket annat lyx som man kan lägga till. Sen om man vill slå på stort kan man bara gå 3 steg. Så är man här till ytterligare en alkoholstation. Då är det alltså vinerna. Ja, om det är fest, vi har allt från champagne till amerikanska viner. Så det är en liten mix av allting. Det finns ju ett rum som ännu inte har blivit invigt eller använt. Och det är ju vårt då nya vinrum. Det är Cabernet, Merlot, Pinot Noir, Shiraz, vad heter det andra? Quebec eller någonting. Mulras, det är något namn som jag inte riktigt vet. Jag skulle ju jättegärna vilja vara en sån här kollektor som har massor med vin och kan lite mer. Men allt dricks ju upp, eller jag får hälla ut det. Välkomna till min lilla garderobstation. Sparkling water, regular vatten. Här, en liten gul änka i litet format. Då tar jag ett glas så här. Öppna flaskan, så kanske jag sätter mig här. Ibland kanske kameran kommer in, men det är så kul! Jag tycker att det ska bjudas och att man ska ha trevligt vart man än är i mitt hus. Det ska vara torr, ja, så det är bra om det är vätska överallt. Ge mig ett glas vin, är du snäll.